I den mörka fängelsehalen kom den elaka hungern. Det är bösehunger. Vilken ond demon kan få något till något sånt? Ah! Ett orakelsvar! Till intet gjort! Till intet gjort! Till intet gjort! Varför ska du ständigt smälta i omättlig klagan? Achilles? Ah! Vem är du? Kristus! Kristus! Passa på att vattna blommorna här nu också. Jag vill få min fader hämnad! En skamfläck för vårt kön är Tyndaros dotter. Hon är värd att hatas utav alla Greklands kvinnor.